Hej på allesammans och välkomna till dagens video. Idag tänkte jag spela en video och berätta mina bästa lifehacks, mina bästa tips och tricks. Dels själva flytten till Barcelona. Det kan även vara applicerbart på en flytt någonstans utomlands eller till en annan liksom, del av Spanien. Eller bara generella tips gällande Barcelona. Gud vad konstigt jag sitter. Hur ska jag placera kameran bättre? Jag har skrivit ner alla mina tips här på mobilen. Mitt första tips, det är att mitt jobb faktiskt söker anställda. Alltså det här är ju liksom inget tips så, men om man planerar eller vill flytta till Barcelona så söker mitt jobb fler. Vi heter Reco Marketing, alltså företaget, och det är då ett callcenter. Man kan sälja Kanal Digital, Enkelelbolaget eller Kombilotterier. Jag säljer el. Om man vill söka jobb på Reco skickar man personligt brev och CV till en mailadress jag kan skriva i beskrivningen. Kring det att ni kommer från mig så kommer de bli extra glada. Mitt tips nummer två, det är att inte packa för mycket kläder. Alltså, för att jag tänkte såhär, the more the merrier. Jag bara la på hur mycket som helst. Och alltså, jag har lite mycket kläder med mig, jag knappt inte använder allt. Och det var också såhär, när jag hade två stora 25 kilos väskor var och ett stort handbagage och allting. Det gör mig väl, alltså nu funkar det, nu på samma ställe, då är det ändå, då funkar det liksom. Men i början när jag flyttade runt mellan olika bostäder för jag inte hade någon fast lägenhet än, då var det väldigt bökigt och det blev också dyrare i och med att jag först var jag tvungen att köpa extra bagage på flygbiljetten, sen var jag tvungen att ta taxi överallt jag åkte för jag kunde inte bära väskorna själv. Och sen också att det kostar mer, det kostar 1 euro per väska i taxi, så alltså det blir bara dyrare, så om du inte behöver kläderna så är det ganska waste. Nummer tre är att man ska ha väldigt mycket pengar, eller inte väldigt mycket, men alltså ha en rejäl buffert innan man flyttar hit. Det kan man egentligen vara till vilket land som helst, men alltså Barca är inte så billigt som man tror. Alltså när det gäller kläder och sånt så är det billigare, eller som i Sverige slash lite billigare. Sen finns det billigare alltså affärer här, alltså Primark finns inte i Sverige och det är billigare i sig. Men typ priserna på H&M är ju samma oavsett. Och typ mat är pytte lite billigare men annars snarlikt. Och alltså jag kommer komma till det också gällande boende, men för mig så blev det onödigt dyrt med boende eftersom jag inte hade någon så här säker plats att bo, så jag var tvungen att betala på hostel och sådär. Så ha mycket pengar sparade ifall att någonting händer. Till exempel om man missar flyget som jag gjorde, då kan det vara bra att ha pengar sparade. Jag hade typ 12 000 kronor innan som sparats. Och alla de pengarna är slut. Fyra. Akta dig för ficktjuvar. Jag vet dock inte så här hur. Jag har inte blivit av med någonting, men jag vet liksom inte vad nivån är här. För att jag är väldigt så här, jag är väldigt noga med ficktjuvar och sånt även i Stockholm, som inte är lika känd för det. Självklart kan man inte vara uppmärksam, men det är verkligen inte känt som en ficktjuvstad skulle jag säga. Men där går jag alltid så här, du tar dragkedjan längst fram, jag håller handen på väskan, jag drar fram och kollar hela tiden att allting ligger kvar. Så jag är väldigt noga med sånt. Och här är det ännu mer som att de varnar för det, och de går ju mest på turister, så att, och jag ser lite turistig ut även om jag inte är det länge liksom, eller jag vet inte var gränsen går riktigt, men ja, akta dig för ficktjuvar, ha koll om du vill ha sakerna kvar. 5. Akta dig för konstiga och fejkade uthyrningar, alltså på lägenheter. Det finns väldigt, jag menar typ 4 fejk, alltså på hemsidor eller appar där man kan lägga upp boenden, så lägger de upp så här typ en tvåa som ligger centralt, allting är perfekt och så kostar det typ 500 euro. Man bara så här, för lite för bra för sant, och så skriver man till dem, man ändå är lite så här, lite hopp kvar. Och de bara, eller så här, det har hänt 3 gånger nu att man kontaktar någon som ändå verkar vara rimlig och den skriver så här: ja, innan du ens får komma och kolla på läget måste du betala allting innan, och via Airbnb man bara såhär, alltså jag hittar lägenheten via jobb, eller via appen Bad till exempel, alltså vilken är en lägenhets app, och sen på den så skriver de, hon jag chattar med, hon bara skriv till min man och här är hans mail, och skriver till mannen och mannen bara, ja du måste betala mig innan via Airbnb, och sen behöver han en ny app. Alltså ja, det är väldigt mycket skummisar, alltså betala inte för någonting i förväg. Nummer 6. Bo inte i Raval. Alltså det här, det är ett område i Barcelona. Jag bor i Raval. Dock så bor jag på första gatan i Raval, så jag bor liksom inte i Raval. Och för er som inte vet vad Raval är, vilket jag antar att typ ingen vet, så är det som sagt ett område i Barcelona som är typ som läskigast. Jag skulle säga så här, precis där jag bor som sagt i ytterkanterna på Raval. Jag tycker alltså, jag har varit på några tryggare gator, men jag är absolut inte otrygg på min gata.
Men bara jag går inåt typ så här två gator, då tycker jag att det blir direkt otryggare. Och därför skulle jag rekommendera, alltså inte rekommendera någon att bo där. Och sen får man också så här göra avvägningar själv. Tycker du inte att det är läskigt med så här, med en pundare och sånt, lalala, och gärna vill bo jättebilligt, okej, bo i Raval då. Men jag tycker, jag betalar hellre mer för att känna mig trygg, och därför tycker jag inte man ska bo i Raval. Stopp, jag bara själv gör det, så bor jag ändå i bra Raval. Nästa, ha boendet fixat i 2 veckor innan du kommer. Det jag menar är att man, alltså om du kommer hit med och gör den 22 september, från 22 till 2 veckor framåt, ha någonstans att bo då. För att du måste gå runt och kolla, alltså på olika boenden. Antingen, alltså så här, också på hur du ska hyra, men ska du hyra ett rum, gå in via bader och hitta ett rum där till exempel. Då visst, det kan vara bra att kolla i förväg, men du måste inte kolla i förväg. Och därför kan du boka bader hemifrån Sverige. Men om du vill hyra en lägenhet, då måste du göra det. Ja, det finns på Badi, men även så Idealista till exempel är en hemsida som har mycket lägenheter. Och där måste du betala för 1 månad deposition, 1 månads hyra till agenten som fixar din lägenhet, alltså så här, mäklaren typ, och 1 månads hyra som för månaden. Så du måste betala 3 gånger hyres, alltså det blir väldigt mycket pengar. Och du vet heller liksom inte om det är fake, du vet inte om bilderna är bra, och därför vill man ofta på lägenhetsvisningar. Och det kan du inte göra hemifrån Sverige. Så att antingen om du ber någon annan gå som bor här, gå åt dig. Det är ju som någon kommer inte jobba att göra åt mig. Men annars, kom hit, bo någonstans, så då bara ha det fixat. För jag hade inte ens att bo i början, därför det var så himla mäckigt för mig, det blev onödigt dyrt. Så ha någonstans första 2 veckorna, så du bara kan liksom landa och kolla lägenheter i lugn och ro, så det inte drar iväg med pengar. Men annars, Badi är en bra app om man vill hitta rum, också lägenheter. Idealista är en hemsida. Jag tycker att Badi är bäst. För att det är så här simpelt, en app, det är lite mer som Airbnb. Och alltså, du behöver inte betala agency fee och allt sånt där, så du måste på Idealista. Nästa, snacka mycket spanska när du bor här. Min mamma, hon kan ju massa språk, och speciellt spanska kan hon hur bra som helst. Så hon bara, kommer inte du hem och kan spanska, kommer jag bli besviken. Eller alltså inte exakt, men ungefär något sånt där liksom. Så att jag går ingen spansk kurs, jag kanske gör det med jobbet sen. Men liksom, så fort jag går ut så pratar jag spanska. Så även om det är så här. Hon har påse på för vår, alltså att jag säger att jag vill ha en påse på affären, okej. Men jag får i alla fall in det lite på min natur. Och typ när jag går och handlar så fick jag liksom registrera vad, alltså vad alla produkter heter på spanska till exempel. Prata så mycket spanska man kan, för det är ändå här man lär sig som bättre som man har det i vardagen. Supermercado är bra om man är stressad, men är onödigt dyra. Det finns massor olika typer av mataffärer i, ja, det här är bra i Spanien generellt. Och det här är egentligen lite samma som, alltså typ en pressbyrå. Eller alltså, det finns ett utbud, jag skulle säga att det är lite bredare utbud än pressbyrån är. Och de finns också lite mer överallt. Men de är ju i pressbyrån inte om att det är ett, liksom ett speciellt liksom begränsat sortiment, och att det är typ dubbelt så dyrt som en vanlig matbutik. Så att supermarknaden kan vara bra om man bara vill ha snabbt. Men till exempel köpte jag en så stor Pepsi Max på en supermarknad för 3 euro på Carrefour. Kostade en. Jag köpte en Red Bull för 3 euro på Carrefour, kostade också typ en. Alltså det blir liksom, ha inte som vanligt handla hela tiden ifall du vill spara pengar. Lidl är bäst, men Carrefour och Konsum funkar också. Ja, det skulle också, det talar vi för sig själv. Det är att Lidl är den mest, eller den billigaste. Men Konsum och Carrefour är båda två också väldigt bra. Plus. Do It Fit har jag hittat. Det är det billigaste med det i alla fall. Det kostar, det beror lite på alltså, om anläggningen är central och sådär. Men min anläggning som ligger centralt kostar 30 euro i månaden. Vilket är alltså inte dyrt, men mitt gym i Sverige kostar 170 kronor i månaden. Men jag har ju såhär, alltså det är typ aldrig bemannat, öppet dygnet runt eller sånt där. Gymmer på Friskis, det är typ samma pris som här. Men det är väldigt prisvärt, de har pass, de har stora liksom fräscha lokaler, omklädningsrum och hårfön och allting. Det är verkligen superbra. Så att Do It Fit rekommenderar jag starkt. Och de är faktiskt ganska bra på engelska också. Nocco finns för lite mer än 2 euro på El Corte Inglés mataffärer. Ni som följt med länge som har lite humanika Nocco. Och det fanns på Swedish Candy i början som är en svensk godisaffär. Men den stängde tyvärr ner. Och så tyckte jag att det fanns på en sån här gymshop typ. Där det ligger typ 25 minuter så gående härifrån. Och det kostade 2,5 euro. Men så hittade jag att det fanns Nocco på El Corte Inglés som är typ NK. På deras mataffär. Dock har de höjt priset, för det kostade 1,99. Nu kostar det
2,19 för Miami och 2,33 för typ ytterligare. De har så här fyra smaker till. De har äpple, Caribbean, passion och ibland persika. Så de har väl på instrument. Men där finns det för billigast och det är också en butik som är, alltså så här, det är en kedja så det finns på lite fler ställen. Men om man är i Barcelona så finns det en El Corte Inglés precis vid La Rambla. Nästa tips, det är inte tips men det här är bara så här lite tips on and on. Primark, varför gör jag så här egentligen? Primark ligger långt bort. Alltså, ni som kanske sett min packa med mig video. Jag säger såhär, ska jag ens packa strumpor? Alltså, jag kan köpa strumpor och trosor direkt på Primark. Det är inga problem. För jag, alltså jag har nämligen inte packat med någonting. Som tur är packade jag med typ såhär, jag vet inte, 6 par strumpor, 7 par. Och trosor också. Det var jag väldigt glad för nu efterhand. För att, alltså, Primark ligger jättelångt bort. Det finns en Primark. Jag har inte varit där själv, men den ligger i Gracia, vi har typ såhär en timme att gå. Alltså det är inte så långt mot kommunalt, men man går så för ganska lång tid. Det är kanske 4 meter bort typ. Emmy, Ebba och Molly har varit där, de satt var jätteliten och jättedålig. Och sen finns det också en Primark som ligger typ, om det är Barcelona så ligger den typ strax norr om. Och så finns det en som ligger lite söderut. Jag ska testa åka till den norrut. Sen när jag får min stora lön, ja, det är liksom mycket att åka dit. Så att, ja, ha bara det som inställning, eller bara vet om det liksom. Nästa, det angående 9-nummer. 9-nummer är som ett spanskt liksom arbets, inte visum, men det är någonting man måste ha om man får pengar här och alltså om man får lön och sådär. Alltså någonting man måste ha om man jobbar i Spanien, vilket jag gör. Och då kan man gå in, det visar till en hemsida, det är egentligen bara googla såhär 9 Barcelona typ eller någonting. Det kostar 12 euro att göra själva 9-numret, men för att få en tid att göra 9-nummer så tiderna släpper klockan 8 på morgonen på måndagar. Då måste man vara inne där på sekunden och bara klicka. Alltså det är som att köpa liksom eftertraktade konservbiljetter. Man måste vara liksom snabb. Ja, jag provade 3 måndagar på raken. Det gick inte. För att företag sitter där och köper upp med tiden. Och sen säljer de dem för 90 euro styck. Så att man får köpa från företagen. För annars har man ingen chans. Men när man köper från ett företag, för det fick jag göra. Då tar det alltså 90 euro till typ en advokat eller vad jag säger. Någon slags, någon som jobbar med det där. Och då följer den personen med dig till polisstationen. Den översätter allting och den hjälper liksom papper. Och den sitter med under själva mötet. Och sen betalar man 12 euro för själva nyhet. Det är väl skönt i den mån att man behöver göra någonting. Men jag som redan var alltså Riksbank var inte askul. Men dock är mycket att man ställer det kostar 35 euro. Jag vet inte vad hon gjorde liksom. Då fick hon inte med att personen följde med. Hon fick bara en tid. Men där får man googla, för jag vet inte vad det heter. Eller om ni skrivit Emmy Nordgren på Instagram eller någonting. Sorry Emmy. Men ja, jag gjorde det för 90. Och ja, jag hade ingen annan alternativ. När det gäller bank, jag har BBVA Bank. Jag rekommenderar det faktiskt jävligt starkt. Det är en smidig app. Det var jättefräscha kontor. Det kanske tog upp en halvtimme att göra själva bankkontot. De kunde ganska bra engelska. Och också så är det faktiskt gratis att överföra pengar till en svenska bankkonto. Annars körde det kostar 2 euro på andra ställen. Men här kan jag föra över så kan jag enkelt spara pengar och allting. Så att BBVA, den appen rekommenderar jag faktiskt väldigt starkt. Det är en bra app. Och när du har, alltså när du har ett konto där, så kan du ta ut pengar utan betala en avgift och allting. Dock antar jag att det är så på alla banker, men det kan också vara en bra tänke på att så här, fixa ett bankkonto direkt innan du börjar ta ut massa onödigt mycket pengar. Nästa. Människorna här är så jävla långsamma, det är helt sjukt. Alltså om du kommer från Stockholm eller någon storstad, eller om du bara är generellt så här, är van att vara så här snabba, bam bam bam, det kommer inte gå här. Folk är sega, folk lever manjana manjana på gatorna, det är helt sjukt. Alltså folk, de går i, alltså jag lyssnar på poddar i 1,5 hastighet. Folk här, de går i 0,25 hastighet, alltså de är såhär. Och så går det med familj liksom 5 på raken och tar upp hela vägen. Ingen spelförståelse, man får liksom trycka sig fram för att komma. Och även så att man bara suckar lite i bakgrunden så de fattar att man är stressad. Eller man börjar trycka sig fram, de märker det lite. Alltså folk är så sjukt långsamma, det är helt sjukt. Och också, folk går inte mot rött här. Alltså det kan vara helt tomt på gatan. Det är röd gubbe för fotgängare och de går inte. Och jag bara går och så här vinkar och alltså, folk lever i zon här alltså. Det är dock många dödsfall i trafiken. Så att om du håller på att gå så här, går över gatan lite som helst, ser du om. För att det är, jag vet inte, jag kommer ihåg vad Emma sa, men hon sa att det var 30% eller någonting. Jag minns inte siffran exakt, men ja, var försiktig i trafiken. Fast det kan vara i oavsett vilket land du är liksom. Nästa. Uber finns inte här, och inte någon sån app, utan det är taxi som gäller.
Då får man liksom ta taxi på gatan. Jag har inte hittat någon telefon där man kan ringa en. Det är ganska, det är medelpris liksom. Och så kostar det 1 euro per resväska i taxin också. Så jag tror att jag betalar ytterligare extra, typ 3 euro extra varje gång. Och sista punkten. Det här är en ganska tråkig punkt att avstå med. Men busskort. Det är inte busskort utan det är en... Kan man visa det här? Eller det kanske är så här privatlapp. Men det är liksom en papperslapp liksom som man köper. Och en sån här lapp kostar 10 euro. Och då kan man åka 10 resor. Så att det kostar 1 euro per resa liksom. Ja, det var väl det. Jag hoppas du den här videon. Och att ni fick lite tips eller tricks. Eller om ni bara är genuint nyfikna. Om ni har något videoförslag ni vill se här från Barcelona. Eller någon fråga. Eller vill höra fler sådana tips. Får ni gilla eller kommentera eller vad som helst. Så fixar jag det. Tack snälla för att du kollade på den här video. Hoppas ni har den. Så hörs nästa.